fermo.
kanske ingen rän förrän vi kommer fram där på denna biten då. Snusdosan där, för du gjorde ju det i Röinge med ute hos Thomas Pettersson. Men den bilden är hemifrån Thomas Pettersson, den han visade. Vi hade inga sådana stora stenar i Avrol. Det var ju bara smått. Ja, han hade ju med den bilden ju som...
eller bara bakänden, för jag tror det är där som tomtgränsen är ungefär. Vi kan kolla det sen med den appen. Sätta här ute, och så om nu den ligger grunt, om den ligger grunt så inte vi får ner vårat, så kunde man ju gå fram här och sen får vi, kan vi kapa den och så skarvar vi den här ute när vi ändå ska gå över vägen. Men vi ska ändå ha i. Ja, och för att gå under den måste vi kapa den nu. Ja, då kan vi lika väl följa den här ute då i så fall. Kan jag göra lite bredare schakt så vi kan lägga oss på utsidan av den kanske då.
varit rätt kul att grävt ner så där ute vid stolpen med eller pinnen och kollat om där ligger någonting också. Sen.
djup, sen går vi över.
inte här så går vi härifrån någonstans. Måste det bli rätt bra där mot inbrott. Ja, liten halvmeter det kanske.
35 cm skillnad på vägen och åkern här. 35 cm skillnad på vägen och åkern.
och så ska ju inte maskinen gå tillbaka när man böstar lite ju. Men...
innan jag är färdig med detta ju, så så har man ju att göra i alla fall. Eller vad tycker du själv?